Hej mamma. Ja, det är dags för middag. Gå och sätt dig nu. Oj, sätt dig inte händerna. Oh. Öva. Hej hej allihopa och välkommen tillbaka till Mushrasic spelar Yo-Kai Watch. Det är jag som är Danne och idag så ska vi gå vidare till skolan och hämta våra läxor. Blir inte det kul som sig? Det är så kul att gå tillbaka till den här serien till och från. Jag försöker verkligen göra det så mycket som jag kan, men det är så kul för det är så många som vill se det. Och jag tycker det är jättemysigt att se det, att spela det här. Så att jag blir så här, jag blir bara taggad när jag... Det är så mysigt spel liksom, så det är så kul att spela det till och från. Så jag bara hoppar rakt in och så bara, sen kör jag. Jag hoppar in och så kör jag. Snägli! Nej, inte snägli, inte attack snägli, nej! Det är lugnt i alla fall. Jag är taggad. Jag är taggad, ska vi se. Fight! Fight him! Döda! Just det! Kompanjonen, just det! Jag har glömt bort det. Jag tror inte, jag har ju inte sparat någon lista just nu på vad jag ska döpa alla gubbar efter. Så jag tror att när jag fångar någon ny, då kommer jag gå in på kanalen och ta nästa som är liksom senaste kommentaren i princip. Så kommer jag ha det systemet. Så ni får kommentera mycket på många videos när jag spelar in det. Man vet ju alla när jag spelar in det här liksom. Då går jag bara in på senaste videon. Bara, vem var som skrev? Det blir lättast då. För annars kommer jag kommer inte kolla reda på någon lista. Yeah! Om man vill säga. Annars kör jag bara. Det blir roligt. Och jag känner mig varm. Måste jag byta nu eller? Teo. Döda. Attackera. Jag behöver inte göra det. Kom igen nu, Kapten B. Yeah! Kapten B är chef. Jibanyan! Heter den så? Jag gillar den. Jibanyan! Åh, jag kom just på en sak. Jag ska lägga in en karaktär. En bild. Jag har glömt bort en overlay-bild som jag vill ha här. Vänta, det här är ju kul. Jag kommer göra snyggt. Det kommer se bra ut. Ge mig en sekund. Så! Jag har en liten gubbe där. Det var när jag hade lila hår i och för sig. Men den är snygg. Jag minns den där. Det var kul. Man kompis gjorde inte det. För han tyckte att jag måste ha en gubbe. En avatar för det här spelet. Jag bara, ja, varför inte? Jag tycker den var snygg. Jibanyan! Det är så fin. Så sjukt snygg bild, verkligen. Yeah, okej. Okay. Då springer jag. Åh, nej. Jag vill inte möta den där elaking här, så vi går över här. Det är så sjukt att det är ändå så här, det är så mycket grejer som är liknande från ettan i det här spelet liksom så här, så man ska liksom verkligen bara sköta sig. Gå över gatan och inte gå mot röd gubbe och såna grejer, vilket man aldrig ska göra. Gå aldrig mot röd gubbe, det är det dummaste man kan göra. Oh, Dannes skola. Ja, det är väldigt tyst här idag, visst är det? Ja, alltså det är ju sommarlov, så det är inte så konstigt. Ja, det är ju ett ställe som är mycket större än ditt hus, eller hur? Och ditt klassrum, det är på tredje våningen, eller hur Danne? Nej, det är på andra våningen, rum 5-2, du borde verkligen veta det. Ja, visst, som din butler borde jag veta, men jag visste inte. Ja, men okej, vi går bättre till Teacher's Lounge. Vänta, ska vi gå dit? Sa hon det? Teacher's Lounge, lärarnas område, jasså. Ja, vi måste ha nyckel, så alla rummen är låsta, så vi måste till gå teacher. Ja, visst, de ger dig säkert en nyckel för att förklara situationen. Ja, men det ska vi göra. All right. Teacher's Lounge. Okej, den pekar mig till höger. Så vi går till höger. Det är bra med sån där liten pil, för annars har man aldrig koll var man ska gå egentligen. Hej, åh, där. Hej, kompis. Va? Vad kan jag hjälpa dig med? Hej, alltså jag glömde någonting i mitt klassrum, något som jag behöver. Ja, nej, men det är ju inget bra. Ja, här är nyckeln. Gå och hämta dina saker nu. Och sen kommer du tillbaka snabbt, okej? Okay? Yay, skolnycklar. Ja, tack så mycket. Ja, nu kan vi gå tillbaka till klassrummet. Nu går vi. Nej, gå tillbaka. Till rum 5-2. Vad säger våning 2, rum 5. Bra att jag hann tänka på det. All right. Okej, hitåt. Ja, men är det första rummet till och med? Ah, all right. Jaha, det är våran bänk här då, all right. Nu ska vi se. Jag var ganska säker på att jag glömde mina saker här i bänken. Det måste vara här. Ha? Ja, jag hittade den. Extra hem, åh, extra läxa hittar vi. All right, vad bra. Extra läxa, det är bra det. Åh, vad bra. Ja. Men, Yo-Kai-radarn. Danne, använd Yo-Kai-watchen för att hitta en gömd Yo-Kai. Okej. Okay. Va?
det är en sån, den där kommer jag ihåg. Baku. Och den yogan kom just nu från mitt i rummet. Det är ju konstigt sätt att komma fram. Njau. Det är någonting konstigt med det här. Åh, oh, jag är så hungrig. Mm, snälla, mata mig. Hej, mår du bra? Åh, människor. Åh, här är sömnsmyrgrök. Var försiktig, Danne. Han drog honom i vägen. Ja, men det är just Whisper som är sköld. Okej. Åh, han sover. Är det för grund av röken? Baku, missar inte två gånger. Använd all styrka. Jag ska få dig att sova. Baku, Baku. All right. Baku vill slåss. Och du, jag vill också slåss, ska du se här. Nu du, jag tar den här, så fight. Så kör vi nu du. Point. Åh nej, okej, jag förstår. Den här var ny. Den var svår. Mange, wow, vad händer med Mange? Pouch of Fury. Okej, vi gör den där också. Spinny, spinny, spinny. Da! Spinny. Okej. Okej. Okej, jag är lite nervös. Sweaty. Okej. Och spinny. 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 Åh, just det, jag glömde bort den där själen där, ja. Den kan man också få, jag glömt bort. Hur var det man target? Så var det. Nu ska vi se. Target. Och hopp. Yeah! Haha! Du, kolla igen! Nu du. Kom igen! Kapten B, du har det här. Kapten B for the win, som jag säger. Puff. Kompanjonen, nej! Vad tusan! Hej, det var ju lättis. Det var ju en lättis. Han torkade sig, stackar. Han var så svettig. Ja, svettig han. Svettig han. Oh, kolla. Nu levelar upp lite igen. Undrar hur man kunde mergea gubbar i det här spelet. För man kan ju tydligen levela upp dem med varandra på något sätt senare. Det kanske var långt senare. Jag vet inte. Men jag vill göra det. Det är kul man kan säga bara, och så får man någonting random i det. Åh, oh, nej. Inget mer. Mår du bra? Varför attackerar du det? För det var ingen någonstans det här. Ja, oh, Baku är ledsen. Baku tänkte inte så smart. Åh, oh, Baku är så hungrig. Hungrig? Men vänta, är du? Baku får folk att sova och sen så äter Baku deras drömmar. Folk kommer inte ihåg drömmar i morgonen för Baku och äter dem. Ja, så du äter drömmar, säger du. Men äter hans drömmar då? Hans? Äta drömmar. Nej, du kan inte äta mig med min choklad. Jag vill äta choklad och gurkor och allt annat. Choklad och gurkor. Ja, han är lite konstig den där. Baku äter den där. Jag ska äta drömmarna. Drömätaren. Baku. Jaså, det var Baku som hela tiden åt mina drömmar. Ja, det var smakade så gott, men det fyllde upp ordentligt. Baku, vad gör du på skolan? Baku har dålig timing. Baku tänkte festa på sån studenter. Men det är inte så många sån studenter här. Ah, jag förstår. Du glömde bort att det var sommarlov, eller hur? Ja, men du hjälpte Baku. Baku är glad att Baku träffade dig. Baku ber om ursäkt. Baku är en symbol på vänskap. Yeah! Baku och medalj. Ja, vad bra. Du blir vän med Baku. Baku! Ja, jag ska ge dig. Okej, okay. Så den som jag har just nu. William Gaming Hall. Okej, okay, det ryms inte så mycket, men vi skriver William i alla fall. Jag ska se här. Och sen har vi William. Visst var det så, ska vi se här. William, ja! Select. Ja, William. Klart du ska vara med. Klart du ska vara med, William. William har kommit till medaljongymmet nu. Yeah! Awesome! Chef. Sjukchef. Wow! Så här under mig. Vad tusan. Okej, okay, det var en någon gate-grej typ. All right. Ja, en yokai-medalj.
Ja visst, en till joker är vän till Danne. Bra jobbat. Kalla upp Baku när du behöver det. Baku kommer och hjälper. Ja men tack så mycket. Tack, tack Baku. Ja det börjar bli sent. Kanske dags att gå hem Danne. Wow, det är verkligen sent. Vi ses hörru. Men det ska man ha med en team. Jag har ingen aning. Du, sex medaljer är svårt för du kan ha. Du kan byta min IEPO som du hittar. Kan du byta runt om lite grann? Gör det. Team är bra att blanda. All right. Gå hem innan det blir mörkt. All right. Måste jag gå tillbaka med nyckeln nu också? Eller undrar man måste det? Eller om det blir automatiskt? Kanske ingen kvar ens. Vi går och kollar. Vi vill ju ändå att lärarna ska bli glada. All right. Läraren! Läris! Läraren, jag har nyckeln med mig här. Hör du det? Ja, och det är Danne. Vad gör du här? Det är sommarlov. Har du glömt dina läxor? Kan jag hjälpa dig? Okej, vi behövde alltså inte göra det. Vad slarvigt att de glömde den detaljen. De sa kom tillbaka med nyckeln. Och här är vi! Vi skötte oss bra i alla fall, det gillar jag. Oh. Jag trodde aldrig vi skulle kunna... Vi har en vän med en joke här inne i klassrum under sommarlovet, va? Wow. What? Vad händer? Det blir alldeles mörkt alldeles nyss. Alldeles nu. Ja. Åh, herre min ge. Vad är det för fel på er två? Ser ut som ni såg ett stort skelett eller någonting. Whisper, bakom dig. Bakom mig? Det stort skelett. Monster! Ja, vi måste gå härifrån. Det är ett stort skelett typ. Kan vi få se den? Det är så läskigt när den börjar närma sig Halloween och allting. Vad var det för sak? Och varför var det på skolans tak? Ja, det var en stor, gigantisk... Jesus. Jesus, vad mycket problem du skulle kunna göra om den där är på skolan. Är det där du, Danne? Maten är klar, så tvätta dina händer nu. Mat? Ja, visst. Ja, vi måste ju prata om det här senare, tror jag. Gå och ät mat. All right. Hej, mamma. Ja, det är dags för middag. Gå och sätt dig nu. Och vi sätter inte händerna. Va? Okej. Tryck i rätt tid så får du din mat. Va? Okej. Okej, jag är hungrig. Jag ska äta... Timing! Är det sant? Ha! Sluta, skämtar du med mig? Åh, vad gott. What? Det där vill vi ha. Det här var så weird. Say me some. Åh, Jesus, nu du. Wow. Okej. Say some for me, right? Tydligen jag klarar av hela skulle jag få någonting, så det måste vi ha. Vi ska ha allt. Åh, så gott. Åh, vad gott! Ja, 30 av 30! Vi åt allt! Bonus! Tänk på karate fick vi. Vad bra. Vad gör den för någonting? Du vet... Nej, okej. Okay. Ja, skolan måste verkligen... Kan vara en yokai. Vi kanske måste ha mer styrka än vi kan slås mot den. Jaså, säger du det? Mer styrka? Ja. Ja, vi måste hitta en massa mer yokai som är starkare än så. Någonsin. Träffar vi mer yokai så måste vi hitta... De är också bättre på att gömma sig, vet du. Så vi träffar dem så måste vi uppgradera din yokai watch. Med tiden kommer så kan vi ge en boost i kraften. Uppgradera med en yokai watch, men hur? Ja, vi måste gå tillbaka till Times and More, klart. Vi ska göra det. Det finns inget bättre ställe att prata om en sån sak som en klockbutik, eller hur? Prata om tiden, det börjar bli väldigt sent. Så det är dags och vi måste sova, vi lova. Bra idé. Dags att sova, Whisper. Det är så gulligt det här spelet, alltså. Så sjukt gulligt. Åh, snark. Nämen. Baku, Baku. Åh, drömmar. Smakfulla drömmar. Äta mina drömmar. Jag får inte drömma någonting. Det är väl som jag i verkliga livet, det vill säga. Jag drömmer inte så mycket. All right. Ja, nu såg inte mitt uppdrag vad det stod. Head on time, vi måste gå time more. Okej, okay, det ska vi göra.
All right, vi springer iväg, vi fixar det. Vi hinner. Neråt, okej. Okay. Oh, jag glömde bort vem springknapp faktiskt. Oop. Det är bra. Det är med stamina wheels. Alltså, det är någonting med spel med stamina wheels alltså. Och så ska vi hitåt. Tror jag. Jag bara springer. Kan inte köra runt någonting. Okej, okay, ner här så går vi hitåt. Hej, hej! Hej hopp! Jag tror det är mest den här gruppen som är redan slags mot. Jag vill inte slags mot dem. Åh, nej. Kan vi slags någonting här? Vi slags mot den. Jag vill ha en joke. Vi måste... Du känner auran av den joke i närheten. Vart är den? Där. Hej, du är ny. Hej! Vilken gullig. Ah, den vill vi slåss mot. Vi vill ha den. Ah, Squeaky! Squeaky! Okej, okay, det första jag ska göra är att slänga mat på den här. Okay. Det kommer att bli bra. Tro på oss. Squeaky! Vi vill slåss. Så. Och sen vill item. Och sen vill vi... Vi vill ge han en leaf ball. All right? Squeaky, ta den här! Okej, okay, och sen så tar vi upp. Och... Höpp! Nämen! Så! Upp! Så! Höpp! Nämen! Så! Yeah! Nej! Inte kompanjonen! Attackera! Charge! Detta! Detta! Åh, oh, yeah! Det där är så himla bra. Det är så sjukt bra attack, alltså. Åh, oh, det är så svettigt. Jag gillar vår kompanjon, men det är så cool. Yeah! Kan inte han följa med oss nu? Jag glömde se vad han tyckte om det där, faktiskt. Jag har ingen aning. Lite XP fick vi också, så det var bra. Åh, oh, han vill inte joina oss. All right. Åh, oh, nej! Jag glömde bort det igen. Wait. Jag har ingen bråttom. Spring! Jag springer som tokar hela tiden. Oh. Har vi inte varit där i området förut? Konstigt att de ska Blossom Heights. Att de ska liksom hålla på så här. Med överladdningsview. Fast jag kommer inte ihåg. Det är så mycket, ibland som jag ihop det här spelet lite grann med ettan. För det är i och med att det är typ samma områden. Så det är så lätt att göra det. Vad fan är det som en cykel är det? Kommer inte ihåg. En cykel. Hej, hej, hej. Vad är det du har på dig? Är det en Yo-Kai Watch? Ser du Yo-Kai Watch också? Ja, jo. Ja, bra. Då är jag kommit fram till. Jag gör dig till en Yo-Kai-undersökare. Får jag en sån hatt som du har, eller? Nej, nej, nej. Men du ska hitta Yo-Criminals. Yo-skurkar kallas de. Som håller på med Yo-skurkeri. Det är ingen bra. Åh, oh, okej. Okay. Det är så massa jobb. Det visar massa en belöning åt dig om du gör det. Om du får massa Yo-Criminals. Åh, oh, okej. Okay. Ja, men vi kan göra det. Men bestäm inte det åt mig. Ja, vaha, ja. Det är ett hårt jobb. Hårt jobb att sitta i en massa joggar som springer omkring. Fånga den och gör brottslingarna. Använd den här appen, vet du. Ah, Yo Criminals. All right. Ja, du kan hitta dem lite här och där. De springer och gör massa tokerier. Hitta dem snabbt. Och glöm inte bort Yo-Kai Criminals. Inte en sekund. Ah, vad jobbigt det lät. Ja, men hitta dem. Det finns någon här närheten har plasats. Jag letar faktiskt fram den. Och hitta den. Det blir bra. All right. Yo Criminals. Kan man se det någonstans? Där har Yo Criminals. Okej, okay, man ser vilka jag har fångat typ. Eller vilka jag har hittat. Ingen just nu. Timers and more. Det hit vi vill. Oh. Be right back. Snart tillbaks. Va? Ingen här? Så alltså ingen klockuppgradering då alltså. Åh, nej. Åh, hej. Åh, väntar du på Times and More ska öppna? Ja, jo, men det är alldeles tomt. Jag är så good sights prata med husägaren vid Waymore Manor. Jaha. Wayfair Manor. Ja, visst, vi springer dit, vet jag. Okej. Okay. Tack, frun. Säger man det på svenska? Tack, frun. Det är väldigt artigt. Det är väldigt artigt. Men det springer vi i nästa avsnitt när vi spelar Yo-Kai Watch 2. Det är kul att springa kring det här spelet igen. Jag kommer spela in några episoder nu och så kommer vi att se vad folk tycker. Och så här. Fortsätter vi där vi var. Det blir nice i alla fall. Tack så mycket för att du tittat nästa gång. Det är jag som är Danne och hej då!